sådär. Jag tror att den där rackaren spelar in nu. Det är så här att jag blev tvungen att köpa en ny telefon för den gamla tog slut. Fast egentligen så var den inte trasig utan den bara orkade inte ta emot de fantastiska uppdateringar som kom. Så då sa de åt mig att nej, du måste nog köpa en ny. De håller inte mer än två år. Två och ett halvt tror jag. Och den kunde jag med. Och den här gör ju samma sak, men det är ju nya funktioner och nya knappar. Jag blir så trött. Men det var inte det. Det var inte det jag skulle. Ja. Och sen håller jag på och ställer in och försöker att hamna i bild och så här. Och så kommer det en textruta som inte jag ser härifrån. Och så går jag fram och sätter på mig läsglasögonen och kameran kommer att stängas av på grund av inaktivitet. Ja. Men det jag tänkte, nu ska jag försöka ruska av med den här teknikstressen. Det jag tänkte, det var att ge någon slags förklaring till vad det är jag håller på med. Problemet är bara att jag vet ju inte riktigt själv vad jag håller på med. Jo, det vet jag. Jag lägger ut någon form av musiklektioner på YouTube. Och det här kom sig av att för ett par år sedan så upptäckte jag att väldigt många av mina elever inte hade tillgång till en CD-spelare hemma. Och jag har ju, ända sedan jag började som musiklärare, fiol, gitarr, lite piano, lite bas, så har jag alltid tänkt så här att notläsning, jättebra, gehörsspel, jättebra, och det bästa är om man får till 50-50. Så därför har jag alltid försett mina elever med lyssningsexempel som jag har spelat in själv. På kassettband och sen på CD och sen när CD:n, när alla lyssnar på musik via dator eller telefon, ja, men då måste jag ju dit. Så då hamnar jag på YouTube. Och det börjar med att jag spelar in vårterminens låtar åt mina äldre elever. Jag hade en grupp med lite äldre elever och det var mycket folkmusik. Så hälften av låtarna skulle, tyckte jag då, de skulle lära sig på gehör. Och hälften efter noter. Så jag skrev arrangemang på vissa låtar då. Kanske inte bara folkmusik, vi hade lite Bach, vi hade lite Benny Andersson, vi hade lite så. Men traditionella folkmusiklåtar, de lär man sig på gehör. Och då var ju YouTube det enda, det var där de fanns liksom. Eleverna, det var där de lyssnade på musik. Okej, så på den vägen är det. Och sen, ja, för ett år sedan, ganska precis, så kom ju den här coronapandemin. Och eftersom jag är lite äldre och har lite halvtaskiga lungor, plus att jag har ett barnbarn som har en muskelsjukdom som absolut inte ska ha corona, så bestämde jag mig för att jobba hemifrån. Så från april, första april, fram till
heter det, skolavslutningen som inte blev av. Så de klarade ju sig bra utan mig, för det blev ju inte något spelat på skolavslutningen. Men då la jag ut, då spelade jag in nybörjarlektioner. Så jag satt precis så här och tänkte att där har jag två nybörjare. Titta, det här är en fiol. Så här kan man göra och så vidare. Och så spelade jag in lite teorilektioner och så lite gitarrlektioner. Och ja, jag hade lite pianoelever, så jag spelade in lite nybörjarlektioner på piano. Och ja, sen i höstas när skolan började, så gick jag dit med tanken att jobba i 3 år till. Men då hade jag ju hört på nyheterna då att en andra våg av corona var på väg. Så jag blev väldigt, väldigt tveksam. Och ja, jag var nära pension. Jag var 64 då i höstas. Det är jag fortfarande, men jag blir 65 i april. Så jag sa upp mig. Låter helt vansinnigt, men så blev det. Och ja, sen dess har jag haft ganska tråkigt. Jag sitter ju liksom i en självpåtagen karantän. Och jag har ett barnbarn som har en muskelsjukdom. Och är då på grund av den allmänt svag. Och hon ska absolut inte ha corona. Så jag fick liksom välja om jag skulle träffa mina elever. Eller om jag skulle sitta i karantän och då kunna träffa mitt barnbarn. Så det var inte så svårt att välja. Men det var ju lite knäppt att säga upp sig när man är 64 år. Och så liksom, ja, det blev lite knasigt. Och det är ju fortfarande corona. Inga spelningar. Ja, det enda jag har gjort nu, det är en kyrkspelning i Torsångs kyrka. Utan publik, men med filmkamera. Och då var det inte jag som filmade, utan det var proffset gjort. Den finns. Man går in på Svenska kyrkan Borlänge och då finns det en konsert med låtar från, när låtar efter, låtar från Torsång efter spelmannen Hans Haglöf. Så det kan du gå in och titta på. Jag kompar på gitarr där då. Men nu tror jag att vi måste avsluta det här på något vis. Vi måste ju ha med lite musik också. Det kan ju inte bara vara mitt oplanerade svammer. Utan om man då tänker så här. Oj, nu åkte det en epatraktor förbi här. Hörde du det? Jag har såna här utanför ibland. Ja, eftersom det är så sorgset och tråkigt som det är nu, va, så tänkte jag Arne Möllers Gråtvals. En liten melodi som han komponerade, och det är knappt en låt. Det är mer som ett mantra. Alltså en terapimelodi. Och den är väldigt lätt. Både på fiol och gitarr. Den går i D-dur.
och den går på D-dur-ackord och den går på G-dur-ackord och C-dur-ackord. Den går runt på de tre ackorderna. Och jag har ju D-bas för att få en rejäl bas då till D-dur-ackordet och då hamnar mitt G där och C är som vanligt som det brukar vara på en normal stämd. Så det enda är D-basen. Jag tänker inte lära ut den utan jag spelar den långsamt, den ska gå långsamt. Det är ju en terapilåt. Ett mantra. Melodiskt mantra. Vad heter det? Men vad heter det? Inte terapi, vad heter det? Meditation. En meditationslåt. Det är lite svårt att veta när den här börjar och när den här slutar, men
Det är ju som jag sa, det är en meditationslåt. Och medan jag spelar så upptäckte jag att jag har inte tänt mina spotlights. Jag har två spotlights som min förra telefon, för att den skulle funka så behövde jag ha två spotlights. För att annars så gjorde kameran såna här grejer. Så vi får se. Om jag ska titta på det, annars får jag göra om. Och om jag godkänner det, då får du se det. Och om jag inte godkänner det, så kommer du inte att veta om det. Så då kan du inte lida om det. Men, jättekul att du tittar på mina lektioner. För jag har ju alltså då, jag har drygt 100 följare nu då. Och det är ju mer än vad jag hade elever. Så det måste ju finnas en massa folk där ute, eller massa, några som i alla fall har någon som helst liten nytta av det här. Det mesta jag har lagt ut är ju fiollåtar, alltså traditionella dalalåtar på fiol. Det är ju det som är det stora. Jag vet inte om jag ska fortsätta med lägga mer pianolektioner och mer gitarrlektioner. Ja, det jag har fortsatt med, bara för att ha någonting att göra under den här coronatiden, det är ju då låtar, antingen på gitarr eller fiol. Men lycka till med ditt spelande och håll igång, för det blir bättre tider. Vi kommer att kunna träffas på spelmansstämmor och konserter och sånt där. Okej, tack för idag. Nu ska vi se om det här går att använda.